Tjena. Den är igång den här. Ja, fantastiskt. Tekniken. Stängt av takfläkt. Stängt av dator. Stängt dörren till toan så att inte den fläkten ska höras. Brummer är fortfarande vårt ljud direkt. Ja, det är för. Ja. Dagens superstjärna. Till Lidas. Grön habanero-peppar. Panamansk chilisås. Jag har ju testat den här som är lite orange-gulaktig, som jag inte minns vad den hette, som var jättegod. Den gick åt superfort, passade extremt bra till fisk. Lite så här syrlig och lite inte blåstark, så att den gick åt fort. Den här har jag köpt på, jag tror jag köpte den på kryddlandet.se. Lite osäker. Görs i Panama. Låter in i. Innehåller gröna utvalda gröna habanero chilifrukter. Vinäger, socker, salt, kryddor, majsstärkelse, xantangum, natrium, benzoat och några färgämne som jag gissar är grönt. Här kan man se. Det ser ut som jag vet inte alls. Väldigt grön. Gå ut. Andra vars. Nästa. Det finns. Och precis att det är middag. Det brukar inte bli några större problem med de här mildare såsen man inte äter. Men ska man ta dem att sparka så käka innan. Man får ganska brutal typ halsbränna om man inte gör det. I alla fall det känns som det kokar i magen. Jag ser om det står någon rot annars. Jag tror inte det. Fegplupp. Den vill vi inte ha. Så den tar vi bort. Luktar gott. Luktar chili och lite vinäger. Vilket kanske inte är så gott. Ja, det var det. Spåna nog. Det blir jätterimligt. Det ser ut ungefär som jag vet inte. Gräsmatta. Rör. Syrlig smak. Smakar lite så här åt jalapeno-hållet kanske. Mild. Jag känner nästan ingenting. Så här mikroskopiskt på sidan av tummen. Jag minns inte riktigt vad en sån här flaska kostar, men fick jag välja med den här och
Tabasco ska jag ju undra gånger köpa nu. Mycket godare. Och är säkert lite starkare. Men den är mild. Tycker jag. Typ en, inte ens en etta ska jag sätta. Jo, ett. Det är faktiskt lite in. Den här tror jag passar till kyckling, fisk. Typ på ris kanske. Det är lite för mesigt för kött. Och gryter får man nog bräka ner i alla fall om man ska bli med dryck. Men syrlig, god smak. Inte stark. Jag tror inte jag har något annat att säga. Elidas, grön habanerapeppar, panamansk chilisås. Ser ut så här. Och... det är precis som jag såg en svart orm där borta. Jag kanske såg så här. Det gjorde jag. Jag är på.